Svart musik, vad är det egentligen? Ja, det kan man inte svara på utan att säga vad svart är. Ingen var svart en gång i tiden, ingen var vit heller för den delen. Men stunden som folk som var Yoruba, som var Ibo, som var Mandinka och så, togs från Afrika till den nya världen, till det som idag är USA eller Kuba, Brasilien och så vidare, då blev folk svarta. Svart musik är det som höll dem vid liv, skulle jag säga. En av de första typerna av liksom svart musik som man talar om är negro spiritual. Så om man hör på ordet spiritual, att det är någonting som har med anden att göra. Det är det som höll andan uppe under slaveriet och åren direkt efter. En massa sånger som just möjliggjorde att ha någon typ av identitet och inte gå under. Och ur negro spirituals har vi sedan fått gospel, blues, jazz, men även i förlängning av soul, rock and roll, disco, funk och så vidare. Det finns en fantastisk bok som heter A Change Is Gonna Come, som tar upp hur man kan se på svarta musikens olika genrer. Inte så mycket som musikgenrer, utan egentligen som en typ av impulser eller attityder till livet. Om man då tänker gospel, så där är impulsen att skapa enighet när man är ensam. Att klara att bära livets bördor tillsammans. Att genom call and response hitta en typ av gemensam rytm. Att stötta varandra i tron på att man ska överleva. Det är liksom ett rop mot ensamhet och att så här, ja, call to unity helt enkelt. Blues! Blues är impulsen att skratta åt hela skiten. Det är att driva med livet. Att så här sträcka ut långfingret åt din livssituation. Ja, men typ gnälla lite om att du är nydumpad. Att så här driva med din hyresvärd som du vill ha sina pengar för att du själv har lagt dina sista pengar på en resa till Chicago. Det är att skratta åt livet och skratta åt dig själv i det. Och klara dig på din svarta humor. Didn't it rain, children? Rain, oh yes. Didn't it... Yes. Yes är typ läraren som vågar göra någonting som inte gjorts förut. Yes är att insistera på en plats som individ i ett kollektiv. Det är att liksom göra en mosaik som inte riktigt finns än. Att säga någonting som inte har sagts förut. Att söka. Om gospeln är att hitta en trygg plats, så är jazzen att utforska helt ny mark. Om bluesen är att driva med saker på ett ganska sarkastiskt och mörkt sätt, så är jazzen modigare och vågar pröva om någonting överhuvudtaget är roligt. Leka med saker som inte har gjorts förut. Jazz är utforskaren och kanske också därför vägvisaren. Efter amerikanska inbördeskriget var liksom en bizarr tid i USA:s historia. Svarta var på pappret fria, separate but equal som ideologin hette i sydstaterna. I praktiken fick sitta på andra ställen, fick åka på andra ställen, fick inte röra sig på vissa ställen. Men det betydde också att på vissa ställen, i Chicago och i Detroit senare, inte minst i Harlem, så byggde man sin egna fort. Harlem-renässansen till exempel var en sån rörelse där alltså svarta författare, svarta musiker, svarta poeter, svarta diktare, till och med svarta filmare skapade helt egna visioner. Och svart musik har nog aldrig tagit så stora sjumila kliv som då. Så just med motstånd av diskriminering, rasistiskt våld, fattigdom, att bo i slum och så vidare, så skapades den musikaliska rikedom som vi njuter av idag. Do you know what it means to miss New Orleans and miss it each night? Harlem-renässansen var som en väckelserörelse. Alltså man hör ju ordet renässans, återfödsel. Det var ett gäng författare, ta Zora Neale Hurston eller Langston Hughes som även var poet, Richard Wright och i förlängningen sådana som James Baldwin står på Harlem-renässansens axlar. Men musiker som Bessie Smith och Billie Holiday, Duke Ellington, alltså bara vanan att kalla folk för Queen eller Duke, allt det där det kommer från Harlem-renässansen. Och det var liksom att se på sig själv med en helt ny typ av värdighet. Också politiska rörelser som panafrikanism och olika former av svart nationalism och svart socialism har sina rötter i Harlem-renässansen.
efter andra världskriget, några år efter, så kickade medborgarrörelsen igång. Och på musikens område är det någonting det förde med sig, var det liksom explosion av massor av olika svarta musikstilar. Jazzen fick en helt ny status när fullängdsskivor började liksom sätta jazzens musiker i centrum. Men soul, man kan säga att det var liksom ett giftermål mellan rhythm and blues och gospel. När gospeln klev ur kyrkan och släppte att sjunga om det heliga och började prata om det jordiska. Och det mötte en massa motreaktioner. Alltså Sam Cooke till exempel, det såg som en syndens sång, det han sjöng om sex och så, men det blev omåtligt populärt. Och det blev väldigt populärt i vita Amerika också. Alltså, jag tror de flesta känner till Motown Records var ett av de absolut största skivbolagen i USA som Berry Gordy drev från Detroit. Och det var liksom grundat i att svarta hade en ny typ av frihet eller handlingsutrymme på grund av dels medborgarrörelsens segrar men också migrationen norrut. Men soulen, alltså tittar man på den bara på den korta tid som var 60-talet, så var det en enormt händelserik tid. Vietnamkrig, studentprotester, Black Power Revolt. Den gick från att vara väldigt oskyldig musik som spelades i jukeboxes, på kaféer, på radio, till att vara ett soundtrack till Black Power. Från att vara musik som var till för att inte förarga vita par som skulle på romantisk dejt, till att provocera vita liberala Amerika många gånger. Ur soul fick vi också funk. Och funk är, well, om soul var romantiskt så var funk smutsigt. Funk handlar om liksom att sätta folk i rörelse på ganska många olika sätt. Men man lyssnar på funk och ganska mycket hiphop som inspirerades av det. Så att lyssna på grammatiken till och med. Det är sjukt mycket funk som i titlarna och i texterna så bara handlar om, det är imperativ form, det är uppmaningar. Get on up, get down. Det är uppmaningar någonstans. Att rör dig. Och det var mer, om man så vill, konfrontativt sound. Och mer dansant också. Och reflekterade förändringar i samhället. Det var inte särskilt inställsamt. Ur det kom också, eller parallellt med det, kom också disco. Som just hade fokus på att röra sig. Inte liksom att lyssna i bilen, utan att röra sig på dansgolvet. Dansen blev en typ av revolution i sig själv. Och sen då 70-tal, hiphop och disco som sagt. De musikgenrer som idag är kanske de största, alltså om jag säger disco då menar jag idag även house och techno, men hiphop i alla sidans former idag. Båda de musikstilarna började helt i skymundan. Hemliga fester i loftlägenheter i downtown Manhattan. För omvärlden helt hemliga blockparties uppe i södra Bronx. Det var liksom i den marginal som fanns för svarta kids i södra Bronx. Framförallt svarta och latino queers i downtown Manhattan. Och båda handlade om att ta plats som inte fanns innan. Hiphop i alla dess former är ju liksom bryta med reglerna, att ta plats som man inte kunde ta innan. Om det är breaking, att bryta med tyngdlagarna. Om det är rapping, att bryta med hur språket används. Eller om det är graph, att bryta med hur bokstäverna sätts. Eller om det är DJing, att bryta med hur skivor spelas. Disco handlar om att liksom ta plats att uttrycka identiteter som inte fanns innan. Eller som inte hade ett utrymme innan. Och det lever ju än idag. Bara att det idag plötsligt är de mest populära musikstilar som finns. Och som flest människor sätts i rörelse till. Och allt det här kan spåras till slaveriets musikaliska arv. All den här musiken vi snackat om, men alltså de senaste formerna, hiphop, house, disco, det har vi liksom varit vår frihetsmusik även här i Europa. I London, i Paris, i Amsterdam, rap crews, techno-kollektiv, jungle-musik, dubstep, all of it, är ju olika inkarnationer av det som vi har här. Svart musik har varit vår ledstjärna, men den förändras hela tiden och muteras. Och vi bidrar till den. Vi är en del av den. Vi är en del av ett långt historiskt arv.